Okej, du får vänta. Ja. Du måste få upp nycklarna bara. Har du nycklarna? Nej, det är öppet. Det är ju inte öppet. Jo, det är öppet. Okej, vänta. Stopping. I'm not stopping. Then you go too slow. You walk too slow. You're not listening. I'm still walking. Can't we just put it down for a while? I'm really tired. We have been carrying for so long. Please. Move on. We have to get somewhere. Oh, I'm losing my grip now. Can't we? Okay, okay. Let's put it down for a while. Yeah. So nice. I can't believe I miss you. I can't. Can we? Can we change? Yeah. How many couches have you carried before with others? Huh? Oh, maybe I shouldn't talk to you about this right now. Okay. Why not? Because, maybe you will misunderstand. Have you carried that many? More than I ought to, maybe. Okay, me too. Uh-huh. What do you mean? I mean, I carried more than I ought to. You see? But I like carrying with you. Yeah? Good. I like carrying with you too. I think we carry well together. Hvor mange sofaer har du båret før med en anden? Jeg ved ikke, om jeg skal svare på det. Hvorfor ikke? Det kanskje skulle misforstå. Har du båret så mange? Nej, men kanskje flere end jeg borde. Ja, også mig. Hvad mener du? At jeg har båret flere, end jeg burde have gjort. I think it's important that we continue, even without the couch.
Maybe it's stupid, but it's so hard to let it go. I think we have learned to let go of a lot. Mm-hmm. But some things are still important to hold on to. This couch has been with us through so many things. Would we give up that now? Okay. Du, vad ska den stå sen då? Ja, nu koncentrerar vi oss på att försöka få in soffan först. Ja, men du, ställa den i rätt rum först. Jaha, vad är rätt rum då? Har du redan bestämt var den ska stå? Nej, men den ska väl stå i vardagsrummet. Varför det? Det är väl inte självklart för mig. Den är ganska ful. Ful? Det skulle jag tycka, den är skitfräck. Du, redan när vi köpte den så sa jag att jag tyckte den var lite ful. Och så blev du sådär nostalgisk och då spelar ingen roll. Så du gillar inte soffan nu? Nej. Den är ful. Nej, den är jätteobekväm att sitta i. Aha. Och den är helt omöjlig att hångla i, eller hur? Ja, du har rätt att den är omöjlig att hångla i. Exakt. Men jag tycker att den är fin och nu bär vi upp den. Kom igen. Ja. Nu svänger jag vänster här. Ja. Är du med här nu? Ja, visst. Akta. Vänster. Okej, fortsätt. Ja. Oj. Okej.